Hej, hej. I den här filmen vill jag fortsätta prata lite om det här med hörförståelse och hur vi kan öva det. Och här kommer en tanke om hur man kan träna på det i klassrummet och med dina klasskamrater och med din lärare. Nu undervisar jag mest nybörjare och B-kurselever, men jag har lite elever på SFI C och D också. Och det är förstås lite olika. När man kan lite mera är det lite lättare. Men ganska vanligt är det att jag som lärare känner att när jag pratar i klassrummet eller om mina elever pratar i klassrummet så kanske i bästa fall 50% försöker lyssna på mig eller på sin klasskamrat och försöker förstå. Och kanske speciellt om det är andra klasskamrater som pratar, så är det ofta så att många elever inte orkar riktigt bry sig om vad den andra personen säger. Och jag tror att det är en chans man missar på många sätt. Och det är en situation man kan använda konstruktivt för att skapa en kultur där man försöker förstå varandra. Och det kommer både hjälpa den personen som just då försöker uttrycka sig och det kommer hjälpa dem som försöker förstå för att man skapar en kultur och en medvetenhet kring att försöka förstå varandra. Så när en klasskompis pratar och särskilt om den klasskompisen inte har jättebra svenska så kan det ju vara svårt att förstå. Och då är det ju väldigt lätt att tänka ja, men personen är klar snart. Jag orkar inte lyssna så noga. Det spelar ingen roll. Och det är ju en förståelig strategi. Man orkar inte alltid försöka förstå någon som har svårt att uttrycka sig. Problemet är, tror jag, att det här kan bli en vana. Att man i väldigt många situationer med både svenskar och folk som inte pratar svenska som modersmål inte lyssnar så noga. Utan, ja, jag förstår ungefär. Och så går man vidare. Likadant med läraren. Det är ganska vanligt att elever antingen sitter tysta och väntar eller börjar fråga om helt andra saker som de kommer att tänka på. Men jag tänker att just klassrummet och skolan är ju en situation där man har rätt att stanna upp och fråga: nu förstod jag inte, kan du förklara igen? Kan du säga det på ett annat sätt? Kan du kolla om jag säkert har förstått? Så det kan gälla både klasskamrater och läraren menar jag. Att om du inte förstår vad en klasskamrat säger så be den att förklara på ett annat sätt. Be den att försöka upprepa det. Be den att säga: vad var det där för ord du sa? Det kanske är ett ord som uttalas fel så det faktiskt inte går att förstå. Det är bara SFI-läraren som är bra på att gissa vad folk menar som förstår. Men kanske 50% av klassen inte förstår. Be då personen att säga det igen. För att det skapar liksom en vana av att försöka förstå varandra. Och du som försöker förstå tränar också på att säga: det där förstod jag inte, kan du förklara det där? Och samma då med läraren. Läraren vill säkert gärna försöka förklara igen. Speciellt om du försöker förstå det läraren vill förklara och inte någonting annat som du kommer att tänka på, vilket är vanligt. Du vet, läraren försöker förklara en grammatisk sak, men du kommer att tänka på någonting annat som ni kanske kommer diskutera på en annan lektion. Men då försöker du ju inte förstå det läraren försöker säga. Förstår ni skillnaden vad jag menar? Att faktiskt lyssna på en person. Vad försöker du säga just nu? Förstår jag det eller förstår jag det inte? Tänk på det. Och så kolla och fråga igen och be personen att upprepa så att du är säker på att du har förstått den här personen. Och det finns även andra situationer i skolan när ni försöker diskutera en tid eller ett möte eller diskutera hur långt du har kommit på kursen, om du ska få betyg snart, om du ska få prov snart. Tro mig, det är så många samtal jag har på en vecka
där jag märker att den andra personen inte riktigt förstår, men inte frågar, inte liksom kollar. Och i det vanliga livet kan det vara jobbigt att fråga, vad sa du? Kan du förklara igen? Men just i skolans värld och med lärare och så vill de ju att du ska förstå och är nog normalt intresserad av att förklara en gång till, så att det är en större chans att du faktiskt förstår vad läraren vill säga. Så ja, det är det jag vill säga. I klassrummet och med, vad heter det, olika personer i skolans miljö, så har du en chans att träna på ett lite lugnare sätt. Det som kan vara ganska stressigt att göra i en mataffär, eller vad heter det, om du råkar prata med någon på stan eller vad det nu kan vara. Språkcaféer skulle väl vara en annan situation där det är mer okej att stanna upp och repetera samma sak tills du är säker på att, ja, men jag tror faktiskt att jag förstår nu. Och då tänker jag att i nästa steg så kommer du bli bättre och steg för steg snabbare på att kontrollera om du förstår i, så att säga, riktiga situationer. Men skolan, tänker jag, är ett bra ställe att träna på i lugn och ro. Att fråga och kontrollera. Och sen kan du steg för steg bli bättre på det i verkligheten. Så missa inte den chansen. Tänk speciellt med klasskamrater. Det är så synd när någon försöker berätta någonting och alla andra sitter och tänker på någonting annat. Istället för att alla hjälps åt. Att, vad är det du vill berätta egentligen? Och då tränar sig alla både på att kommunicera och att förstå. Så det är mitt tips. Använd skolan som en slags träningssal, som ett gym. Som en dojo, om man tänker på den asiatiska kampsportstraditionen. Det är liksom en plats där du har möjlighet att träna din förmåga att förstå och att hjälpa andra att uttrycka sig så att du förstår. Ja, jag vill gärna ha er respons på detta. Håller ni med mig om hur det är i skolan? Eller ni kanske har en positivare bild än jag? Och du kanske har några tips hur man kan göra för att träna förståelse i skolan. Så skriv en kommentar, fråga, säg vad du tycker, så kan vi fortsätta den här dialogen kring hörförståelse och hur vi kan bli bättre på det. Ha det så gott! Hej då!